Hej och god morgon eller god natt. Nu har jag precis kommit hem från jobbet och håller på att koka lite pasta. Jag tänkte bara säga god natt och visa vad jag har på mig. En sekund. Här, den här klänningen. Ser vi håret på dagen? Och sen sådana här strop. Klänningen är från Wake Day från typ ett år sedan. Och strumporna är från H&M och de finns nog kvar. Så gott.